50-åriga Anders dog i en arbetsplatsolycka i Malmö i början av februari. Han blev överkörd av en jullastare och avled direkt. Polisen utreder händelsen som en olycka och har inga brottsmisstankar. Anders sambo Britt berättar hur hon försökt få Anders att säga upp sig från jobbet, då han var medveten om riskerna. Tidigare hade han drabbats av blyförgiftning i samband med arbetet. Britt berättar att saknaden är stor både hos henne och bland vänner och familj. Hon beskriver Anders som den snällaste man kan tänka sig. Även på företaget där Anders jobbade sörjs han. Chefen säger att det är en jättetragisk olycka som hände och att en utredning pågår av händelsen, både av polisen och Arbetsmiljöverket. Bert Johansson, som är regionalt skyddsombud för transport i Skåne säger att det är viktigt att detta utreds så man kan förebygga att liknande saker händer i framtiden. Hans tankar går till Anders familj men han påminner om att en sån här händelse slår hårt mot fler än man kanske tror.